Ja, frid älskade vänner. Vi längtar ju efter skörd och det ser ni en härlig skördefält bakom här. Och vi längtar efter att Jesus Kristus ska föra oss ut i skördefälten. Det har han faktiskt lovat oss. Och vi längtar väl allihop att det ska komma en skörd som Gud har lovat. Och han uppfyller ju alltid sina löften, ni vet. Vi läser här, men det finns vissa villkor för att han ska kunna göra det. Och det blev ju en lång väntan för Abraham innan löftena kom till honom. Och ja, det kan vara en lång väntan för oss också. Min farmors syster, hon var lydig Herren. Gud hade sagt åt henne att be för mig. Och hon lydde sin kallelse och bad för mig i 30 år. Och när jag kom till tro så började hon stortjuta. Ja, käre Gud, tänk, det kan ta tid, men Gud svarar på våra löften, på våra böner när vi lyfter upp de vi har fått. Ja, det är en liten uppmuntran till dig då som ber för dina släktingar och ber för dina vänner om en skördetid i släkt och familj. Håll ut min älskade vän, det kommer. Andra Mosebok 21. Och Gud talade alla dessa ord. Jag är Herren din Gud som har fört dig ut ur Egyptens land, ur träldomshuset. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Jag läste en mycket intressant hebreiskt lexikon på nätet där det hebreiska bildspråket kom fram. Och då skrev den här kommentatorn då så här, och det här är ju väldigt talande. På det hebreiska bildspråket kan denna vers tolkas så här, och hur sant är inte detta? Du ska inte sätta någon annan drivkraft framför dig inför mitt ansikte. Det är ju väldigt talande, för Gud sa ju till Abraham så här att du ska vandra inför mitt ansikte utan täckelse, blir det ju då. Så skall du vandra in i fullheten. Alltså allt vad Gud har för oss ska Gud göra om vi lyder honom och plockar bort köttet som det handlar om där då. Och Herre på grekiska är Kyrios, och det betyder helt enkelt den som är först, husbonden, Herren eller den som kommer först i våra liv. Och så har vi en annan profetisk bild då, det är ju ordet förstling då som har flera namn, archei också, men det kan också vara proton då. Och det är ju ett annat namn på Herren. Och vi ska läsa här då i första Korinthierbrevet 15 och 22. Liksom i Adam alla dör, så skall också i Kristus alla göras levande. Men var och en i sin ordning. Kristus som förstlingen och sedan vid hans ankomst parousia, alltså de som tillhör honom. Då betyder ju parousia där att Gud själv besöker sitt folk. Och det var ju precis vad han gjorde i Jesus Kristus. Det står att Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Så första gången kom han, då var det ju parousia. Och ni kunde ju se honom, säger ju Johannes, och vi kunde ta på honom och vi kunde prata med honom. Han kom personligen till jorden alltså. Och likadant så står det ju att han ska komma igen också, personligen. Han är fortfarande genomstungen så att säga av sina sår, det tycker jag är häftigt. Han är densamma igår, idag och i all evighet. Först kom alltså Herren själv, i första parousian. Han skulle ge sin själ för att friköpa den själ som tror på honom. Och när vi tror på honom, då får vi anden som pant. Alla vet väl vad ett pantkvitto är? Jo, det är ju så här att panten ska ju lösas ut. Du kan ju gå och lösa ut det här. Men det grekiska ordet här kan också betyda förlovningsring. Och du är ju en bestämd tid fram till bröllop med andra ord. Ja, och det är ju bruden då det talas om. Halleluja.
Sen kommer han alltså en andra gång, parousia, för att hämta dem som tillhör honom. Då måste han ju först ha kommit första gången som vi sa och blodköpa sin brud. Det vet vi av Uppenbarelseboken. Det står att du har köpt ett folk från alla folk och stammar där. Och det har han gjort med sitt eget blod. Och då måste han ju ha kommit själv så att säga. Det vet vi att han gjorde också. Ja, vilka är då dessa som tillhör honom, kan man ju fråga sig då. Jo, de är Abrahams barn enligt löftet. Vi läser ifrån Galaterbrevet 3:26. Alla är ni Guds barn genom tron på Jesus Kristus. Alla ni som har blivit döpta till Kristus. Här har vi ju bilden av att vi har klätt av oss någonting. Alltså, vår kraft, vår drivkraft skulle vi kunna säga. Vi har dött ner. Och så har vi blivit iklädda. Vi har klätt på oss. Det är ju också en bild på kraft. Och här, när vi drivs av anden alltså, är vi inte längre jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Om ni nu tillhör honom är ni Abrahams säd, alltså arvingar enligt löftet. Här ser vi alltså att Herren själv har kommit, han har köpt oss och vi har dött med honom, därför har han klätt av oss. 2. Herren har alltså gett oss en ny kraft och de skulle ju vänta på att bli iklädda kraft från höjden. Det handlar ju om en helt annan drivkraft än vi hade förut. Herren ska ju gå före, alltså. Och det är Herren vi följer in i löfteslandet. Och där får vi äta av landets säd. Underbara bilder. Och när vi kommer in i landet så måste ju Herren bli först. Och därför står det talas om förstlingen. Och han är förstlingen därför att resten av skörden ska välsignas. Han är alltså garant på att det kommer ett löftes fullbordan om vi gör som skriften säger. Ja, det här är helt underbart. Kolla nu får du se. Han betydde ju proton då. Det var ju Herren och han är Herren den förste. Och nu ser vi här att förstlingen i landet, han ska alltid lyftas upp först. Och den skulle viftas av prästen som ett kors. Och samtidigt ska ett felfritt lamm offras. Ja, kan det uttryckas tydligare? Man skulle kunna säga så här. Jag lyfter upp mitt huvud. Eller hur? Jag lyfter upp mitt huvud. Halleluja, vi ser upp till honom alltså. Och samtidigt skall då ett lamm offras. Utan fläck och lyte. Och det är ju vad Petrus säger också. Att vi är friköpta inte av silver och guld. Utan genom blodet av ett lamm. Felfritt lamm. Och det här är ju vår frälsning. Galaterbrevet 5:24. De som tillhör Kristus Jesus har korsfäst sitt kött med dess lidelser och begär. Om vi nu har liv, drivkraft alltså, genom anden, så låt oss då följa anden. Ja, det är ju en förutsättning för att han skulle kunna leda in oss i en skörd, eller hur? Och nu ska vi se något intressant hos Jesus. Kära vänner, vi längtar efter en väckelse, men då måste vi följa mönstret också. Efter dopet leddes Jesus av anden in i öknen för att prövas. Vad prövas han i? Jo, vilken mun som talar. Alltså, vilken mun ska vi lyda? Ska vi lyda vad Herren säger? Eller ska vi lyda vad Satan, den listiga ormen, säger? Och Jesus, som ni vet, hade ju ingen synd, så han bestod ju provet och är en förebild för oss.
och han vände tillbaka in i landet. Så efter prövningarna kommer vi tillbaka in i löfteslandet. Halleluja, han är förstlingen va? Och det gör vi i andens kraft. Och då ser vi mönstret här alltså. Vi måste lyfta upp vår förstling, alltså vårt huvud. Och när vi gör det så förkunnar vi alltså samtidigt Jesu död då, som det står, tills han kommer. Och detta är mönstret för den skörd som Jesus lovar att vi måste vänta på honom. Och inte ta ett bibelord och bara stå på. Utan vi måste vänta på Gud. Och Satan kommer göra allt han kan för att lura oss och tro att det här måste vara Gud. Och så sätter vi efter någonting utan att fråga Herren. Och det blir ju katastrof. Halleluja, tack att vi får dö ner genom korsets kraft. Och följa anden in i skördefälten. Det har Gud lovat oss och det är det jag tror på. Det är det vi hoppas på, Elvar och jag. Att människor ska vända om till Jesus och ta emot frälsning. Imorgon har vi möte här i Göteborg i Vartagården klockan 14.00. Ni är alla välkomna. Det blir spännande för Herren har talat till Elvar och mig om en sak. Ja, det ska vi se vad det handlar om. Men det handlar om samma sak nästan som jag har sagt här. Gud välsigna er alla. Välkomna in i skördefältet. Amen. News broadcast to you from Jerusalem and in today's top stories. Deadly terror strikes at Israel's southern Vägen junction, claiming the lives of 2 civilians and wounding 4 others. Israeli Defense Ministry of Galant voices Jerusalem's hope to avert a northern war. IDF Chief of General Staff Lieutenant General Herzia Levy emphasizes that plans to launch an offensive on the town of Rafah have been presented to Jerusalem's war cabinet. A deadly act of terror struck Israel's southern Vägen junction earlier today. An Israel police spokesman told TV7 that a suspected terror operative arrived at a bus station by car when he reportedly drew a weapon and opened fire toward a number of Israeli pedestrians before an armed civilian on site responded, eliminating the assailant. We are here at the scene of the terror attack, a very tragic scene. From what we know up until now, a terrorist arrived here by car at 12:30 in the afternoon and opens fire toward a number of civilians who were standing here at the bus station. A civilian, who was situated nearby and heard the gunfire, disembarked from his vehicle and engaged the terrorist, and by means of his personal firearm, eliminates the terrorist. Consequently, 2 Israelis succumbed to their wounds and were proclaimed dead at the scene, while 4 others were evacuated to a nearby hospital, where the 4 individuals were distinctly diagnosed in either moderate or severe conditions. Meanwhile, police bomb disposal experts scanned the area while large police forces conducted extensive searches and ruled out the presence of additional terror suspects. Meanwhile, in relation to the upward trajectory in hostilities along Israel's northern front with Lebanon, Israeli Defense Minister Yoav Gallant stressed that Jerusalem is not eager to go to war with its northern adversaries. Nevertheless, if pressed upon, Israel's defense establishment will not hesitate to respond with force. We have no interest in war, but we must prepare. The planes that are flying in Lebanon's sky as we speak have targets, and they know to attack them, and they know how to change their attack from one place to the other. We can do copy-paste from Gaza to Beirut. We don't want to get there. The price for the state of Israel will be heavy, and it will be catastrophic for Lebanon and Hezbollah. Therefore, we want to avoid such a situation. Jerusalem's top defense official went on to stress that while the IDF has the capacity to strike at any location throughout Lebanon, Israel aims to exhaust every alternative
before engaging the Iranian proxy Hezbollah, since the consequences for Israel would be hard, while Lebanon and Iran's Lebanese tentacle Hezbollah will face a catastrophe. We can attack not only 20 kilometers away, but also 50 kilometers, as well as in Beirut and in any other place. The IDF has a very strong power, very significant. We don't want to reach that situation. We don't want to go into war, but are interested in reaching an agreement that will safely enable the return of the residents of the North to their homes under an agreeable process. But if there is no other choice, we will act in order to bring them back and create appropriate security for them. This thing should be clear both to our enemies and our friends. It is important to know that while the war between Israel and Hezbollah continues to be fought within a so-called low-intensity framework, prospects for miscalculation are seemingly intensifying. Yesterday, within a time span of roughly 4 hours, Hezbollah launched 25 rockets on the border town of Kiryat Shmona, causing extensive damage to residential buildings and civilian structures. Consequently, the Israeli Air Force conducted extensive aerial strikes, destroying Hezbollah military infrastructure, which further degrades the Iranian proxy's presence south of the Litani River in southern Lebanon, while eliminating 3 terror operatives who were subsequently recognized as Hezbollah members. Turning to the Gaza Strip, where the IDF continues to make operational gains in the city of Han Yunis, while preparing to expand its ground maneuver into the town of Rafah, both of which are situated in the southern part of the terror-plagued Gaza Strip. And while Israel's security establishment is working tirelessly to plan for the anticipated operation to eradicate the final 4 Hamas battalions, which are situated in the town of Rafah, the international community is ratcheting up pressure on Israel to hold off its intended offensive, fearing a humanitarian catastrophe. Despite the IDF's adherence to international law and repeated calls on international organizations to assist in relocating the Palestinian population to avoid unintentional casualties, the United Nations is engaged in a clear campaign against Israel's intentions, calling its request for assistance to relocate the population from Rafah an illusion. The possibility of a military operation in Russia, in Rafah, with the possibility of the crossing closing down, with the possibility of spillover, the sort of the Egyptian nightmare, if you like, in a sense, is one that is right before our eyes with Ramadan looming. An evacuation to a safe place in Gaza is an illusion. We need to push back on the calls that we're all hearing from the authorities to say, you must help us move the people of Gaza to some safe place. This is an illusion. And we will, of course, do whatever we can to help those people who want to move. I'm sure all of us together in our different ways. But we are not going to be in the lead of any forced evacuation. That should be clear. While the UN position has little merit, global actors are falling in line with the world body's position against that of Israel. Among others, the leaders of Canada, Australia, and New Zealand issued a statement warning Israel against any offensive in Rafah, insisting it would be devastating and catastrophic, a position which U.S. National Security Council Coordinator for Strategic Communications, namely retired Rear Admiral John Kirby, stressed is not far from the position held by the Biden administration. I don't see a whole heck of a lot of gap between what they've been saying and what we've been saying. I mean, I can't speak for them. I can just tell you that we continue to believe that under the current circumstances, without a credible plan, as the president said, to account for the more than 1 million Palestinians that are down in Rafah, make sure that they have a place where they can be safe and secure and out of harm's way. Without that credible plan, a major operation in Rafah would be a disaster. We agree with that. And we're continuing to talk to our Israeli counterparts about what that plan might look like. Similar to the position voiced by the Biden administration, British Foreign Secretary David Cameron asserted London's worry over the looming IDF offensive into the terror-plagued town of Rafah.
Well, we are very concerned about what is happening in Rafah, because let's be clear, the people there, many of them have moved 4, 5, 6 times before getting there. And it really, we think, is impossible to see how you can fight a war amongst these people. There's nowhere for them to go. They can't go south into Egypt. They can't go north and back to their homes because many have been destroyed. So we are very concerned about the situation, and we want Israel to stop and think very seriously before it takes any further action. But above all, what we want is an immediate pause in the fighting, and we want that pause to lead to a ceasefire, a sustainable ceasefire without a return to further fighting. That's what should happen now. We need to get those hostages out, including the British nationals. We need to get the aid in. The best way to do that is stop the fighting now and turn that into a permanent, sustainable ceasefire. It is important to know that in contrast to the position voiced by some of Israel's closest allies, IDF Chief of General Staff Lieutenant General Herzi Halevi acknowledged that the military presented the Jerusalem War Cabinet with 3 tangible plans for a Rafah offensive, and that it is waiting a final decision by the top political brass, as Israel remains unwavering in its commitment to eradicate the Islamist terrorists who've instigated this war by committing a massacre upon innocent Israeli civilians and kidnapping 246 individuals, including elderly, women, children, men, and infants. 134 of them remain in Hamas captivity to date, the majority of them believed to be held within hideouts in the town of Rafah. Thank you for watching TV7. Låt mig åter sjunga sången som så ofta ljudit här. Låt mig viska namnet Jesus, säga dig han har dig kär. Hör den röst som nu dig kallar. Jag ser den hand som sargade. Skynda innan natten kommer. Jag till den vän som har det kär. Låt mig följa dig till korset. Ja, till den plats där Jesus stod. Låt mig säga att hans kärlek nu för dig är mer än nog. Hör den röst som dig nu kallar. Jag ser den hand som sargade. Skynda innan natten kommer till den vän som har det kär. Låt mig minna dig om blodet, om det helga djupa sår. Jag skynda fly till frälsare famnen som idag så öppen står. Hör den röst som dig nu kallar och se den hand som sargade.
natten kommer, ja, till den vän som har det kär. Låt mig åter sjunga sången om man kärlek underbar. Låt mig säga dig att Jesus och för dig en himmel har. Jag hör den röst som dig nu kallar. Se den hand som sargade och skynda innan natten kommer. Ja, till den vän som har det kär. Ja, till den vän som har det kär.